Tjena och varmt välkomna tillbaka till garaget. Idag så ska vi felsöka en Volvo S80 som inte startar. För 3,5 år sedan så köpte vi den här bilen och det var tanke att det skulle bli A-traktor. Och sen blev det ändrade planer och så har den blivit ståendes i 3 år. Och bilen är körd dit där den stod i de här 3,5 åren och nu så startar den inte längre. Så jag tänker att detta kan bli en rolig felsökningsvideo. Det finns kanske många som har liknande problem. Detta är en Volvo S80 från 2001 med 170 hästars motorn i. Och bilen är helt strömlös och den saknar ett batteri. Så jag tänker vi börjar med att stoppa i ett bilbatteri så vi i alla fall får ström till den här. Och jag har inte varit och tjuvat eller felsökt i smyg här nu, så jag har faktiskt inte en blekaste aning om vad felet är. Men vad jag kunde höra när vi startade den här bilen hemma för att köra den hit var ju tanken, det var att jag hörde att bensinpumpen inte gick. Så där har vi i alla fall en ledtråd till varför den inte startar. Och jag har lite svårt att tro att bensinpumpen bara går sönder av sig själv när den står. Men vem vet? Så nu har jag varit och plockat fram ett batteri här. Och jag var så himla smart när vi ställde den här bilen hemma. Så att jag la de här handskarna. Ni ser, de är ju rätt mörkna. Jag la dem så här. För jag visste redan i förväg, den här kommer ju garanterat bli stående så blir strömlös. Och det blev den. Och då är det svårt att få upp den här bagageluckan. Det finns lite tricks till det, men så det är jag glad för att jag gjorde nu. Här så vi stoppa i batteriet och jag såg redan nu att här ser det inte bra ut. Vad det här kontaktstycket är till för vet jag inte. Vi kanske till och med redan har hittat problemet. Men jag tänker bara att vi kopplar bara på batteriet och provar att starta den så ni får vara med i hela processen och titta här. Det passar ju faktiskt att sätta batteriet med. Tändningen var visst påslagen. Ett problem också som eventuellt kan vara, jag är ingen expert på de här bilarna, men om den här har en startspärr och den har stått strömlös så länge så kan det kanske också vara ett problem. Men om vi är väldigt tysta nu när jag vrider på här och lyssnar så hör man inte bensinpumpen. Man brukar höra liksom att den primar, men vi kan prova att starta. Inget. Och bara för skojs skull, nu har jag hittat en punkt där det var väldigt argat. Det skulle det ju inte vara. Men jag tänkte att vi ska börja med att felsöka den med en felkodsdator. Vi har en felkod på Electronic Throttle modul. Rear left door unlocked. Så det var vad vi hade. Inga direkta klara svar, men ändå kul att kika. Jag tänker nu i nästa steg så ska vi gå igenom säkringar, relän, allt vi kan hitta till bensinpumpen. Vi har ingen felkod på bensinpumpen. Jag vet inte ens om det här systemet kan se en felkod på bränslepumpen, men jag hör att den inte går och jag är ganska så säker på att man ska höra den i alla fall på en sån här S80. Så vi tar en titt på säkringarna.
Och tyvärr så har vi ingen instruktionsbok till den här, men på vänstersidan här så sitter det ett fack som man trycker ut så här, så har vi en hel drös med säkringar här. Så vi börjar med de här. Vi har en hel hop med säkringar här, men jag hittade 2 stycken som jag tycker är lite extra intressant, och det är nummer 25 som går till CEM, Central Electronic Module. Den kan vi ta en kik på, och sen så har vi nummer 33 här, Fuel Pump. De 2 säkringarna ska vi kolla på. Här har vi till CEM. Den är hel. Vi borde fått en jädra hop med felkoder om den hade varit trasig. Men jag tänkte vi kika den i alla fall. Och så nummer 33. Sista raden, 4:e uppifrån. 1, 2, 3, 4. Den är nummer 15 här på en bensinpump. Och den var hel. Och här hade vi en riktig ordentlig överraskning när vi skulle provstarta den här bilen hemma. Nu har jag städat undan väldigt mycket av det, men här var helt täckt med nötter. Och den här geggan där ni ser överallt, muspiss. Och här var en stor klump, en hel hög här med nötter och bark och löv och alltihopa. Och så här ser ni ju, här uppe var musboet. Så det luktar inte trevligt här. Och även här under huven har vi ju en säkringslåda, och ni ser ju hur mössan har varit här och pissat och haft sig. Ligger det fortfarande nötter här. Så jag misstänker att mössen har med det här problemet att göra. Så vi bara ser vad vi hittar för roliga säkringar och relä här. Jag hittar ingenting direkt här som står bokstavligt att det är till bränslepumpen. Och som tur är så har ju inte mössen varit inne i den här lådan och byggt bo, utan de har hållits utanför här. Så vilken jädra tur att det här locket har suttit på. Jag lyfte även på luftburken för att kolla så att det inte var något stort musbo i här, och det verkar inte som att det har varit några möss i här. Det ser ju jättefint ut det här filtret. Men vi ska ändå plocka den här lite längre fram, för vi fick ju felkod från den här. Det kanske är ett musbo i här. Men den borde ändå starta. Och innan jag river allting för att kunna mäta ström och så vidare till bränslepumpen. Jag för mig på de här bilarna att man kan plocka den baksätet, och så är det en lucka där så man kan komma åt tanken. Och det är ju väldigt bra. På V70 efter, eller modellerna efter de här, så får man plocka ner tanken för att komma åt bränslepumpen. Men det var ju väldigt argat och taskigt här vid den här punkten. Så det måste ändå åtgärdas. Och på nyare S80 i alla fall har jag skruvat på en. Här sitter en databox på dem. Som är till backvarnare och lite allt möjligt. Kanske även ta ström härifrån till bränslepumpen. Så jag tänkte vi ska göra rent de här kontakterna och få bort allt arg och se vad som händer. Ska det vara så? Jag har ingen aning om vad det här går till. Jag såg att det sitter lite relän och grejer här inne med, så vi får plocka den här och kolla. Men här kommer i alla fall 12 volt direkt ifrån batteriet, och det är en grov kabel, så det är mycket last på de här grejerna. Och vi kan ju faktiskt kolla om vi har kontakt nu innan vi börjar riva i det, för skojs skull. Så här
12 volt går ner i hela den här bryggan. Hela den här bryggan är ju strömförande. Så upp dit har vi kontakt. Här vi har kontakt här uppe, men det var ju tråkigt. Och här har vi kontakt. Här har vi kontakt. Jag skulle nog kunna säga att problemet är inte här i alla fall heller. Men det här måste vi ändå ta åtgärder, men jag tror inte vi behöver göra det nu. Här sitter en styrbox på andra. Fan, det ser ut som en CM. Sitter den här. Ja, ni ser hur mycket jag vet. Typ ingenting. Vad har vi för roliga säkringar här då? Och relän, det syns vi inte ha en instruktionsbok. Vi kanske får ta och googla lite, men vi kan ändå kolla om de här är hela. Sen kanske det är något av de här reläna som är till pumpen. Ingen aning om vad de här säkringarna var till för, men de är i alla fall hela. Och det här ser ut som en CM. Och jag vet att det ska sitta en under handskfacket eller under ratten också. Det gör det på V71. Men som sagt, jag har aldrig varit på en sån här och skruvat. Men jag känner att det känns logiskt nu att kolla så vi har ström till bränslepumpen. Det kan vara så att bränslepumpen är paj. Eller så låter den ingenting och att det fungerar. Men det kommer vi märka i alla fall. Men nu rycker vi ur baksätet och så kontrollerar vi pumpen innan vi rotar vidare i bilen. Kolla vad smidigt. Tänk så hade det varit där på den nya V70 med. Så vi ser, då måste vi lista ut vad som är till vad. En är ju garanterad till tankarmaturen som man ser mycket bränsle det är. Och en är nog till pumpen. Det hade varit gött med ett kopplingsschema på det här faktiskt. Men här kommer i alla fall en grov kabel. Så det nog sätta någonting på att det är den som ger ström. För pumpen behöver ganska mycket kräm. Och de här är tunna, så detta är nog till bränslemätaren. Så jag har tagit fram min multimeter. Så jag satt den ena på jorden här och andra på detta stiftet här. Och detta är bara en ren chansning. Och så vrider jag på tändningen så ser vi om det händer någonting. Inget. Nada. Så antingen har jag kopplat detta fel. Jag tror inte jag har det. Eller så har vi helt enkelt ingen ström fram till pumpen. Det hade ju varit bättre läge för oss att utgå ifrån om det hade varit ström här nu. För då hade vi kanske bara behövt byta pumpen så hade det fungerat. Men så forskar vidare lite i det här. Det är ju dessutom ett gäng tunnare kablar här. Och det kan vara så att databoxen kanske inte känner att det här är inpluggat. Och då kanske den inte ger 12 volt ner på den här kabeln. Så jag misstänker ska vara kräm på. Så det kan vara en anledning också till att det inte kommer något här. Nu har jag gjort så här istället att jag har satt ihop kontakten igen. Så låter den svarta här vara kvar på jorden som går. Så ser man kan få in det här stiftet här vid. Så jag kan trycka in den där lite sådär. Ja, jag tror den sitter där. Så provar vi igen.
Nej, inget. Jag har provat att mäta här fram och tillbaka på det här och jag får ingen kräm på här hur vi än gör. Så att vi får helt enkelt besluta oss för att det kommer ingen ström hit. Ja, vi får försöka vidare. Vi får plocka ner och kolla lite relän vid semen om vi kan hitta något bränslerelä där. CMI 12 sitter det ett relä på. Jag har tagit ett annat från en annan bil bara för att chansa. Så vi se om det kanske fungerar. Så vi har någon framför då. Ja, det lät. Ja, den lät fan nu. Ja. Ja. Det här är lätt. I semen och paj. Vad är oddsen på det? Ja, då var den gåtan löst i alla fall. Den sitter... Nu kan det kanske se annorlunda ut på era V71. Men ni ser semen uppe, det finns en flarp så det går att plocka ner den. Men den sitter, det är det relä som sitter längst till höger. Ser ut så här. Jag tog ett bara från en annan bil. Och så funkar det. Här hade vi problemet. Gick ju smidigare än vad vi trodde. Hade vi börjat med att kolla till reläna så hade vi löst detta mycket fortare. Men nu vet vi i alla fall. Och starta inte er bil hemma och ni inte hör pumpen så kika det här relät. Och kika allt annat som vi har kollat i den här videon. Vi har egentligen gjort nästan allting i rätt ordning också tycker jag. Gott mos. Nu går den här bilen så slipper vi putta på den runt omkring i alla fall. Får väl se om vi gör något mer med den här framöver. Men tack för att ni har kollat så syns vi i nästa avsnitt igen. Hej då! Inte ett enda felmeddelande. Nice. Långt in i skogarna någonstans i Haboland bor det en viking med chefnyckel i hand. Vi följer med när han trimmar upp en get och kopplar vakuum på en lada från Tibet. Mackans garage, lagar godsar intensiv. Mackans garage, där man botar rost och hiv. Mackans garage ger dig liv.